Tas söyle tas. När man väl stanna. Vejle, Vejle, ligg, ligg. Skäms, skäms, skäms. Men, lyssna nu. Ligg, skäms, skäms. Kan du lyssna? Skäms. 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 Nej men, lyssna nu. Skäms. Ja men. Skäms. Du kan ju. Du, snurra. Vinka. Ligg. Du, ligg. Ligg. Skäms. Skäms. Vejle, skäms. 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 Ja men. Skäms.
Men nu får du väl lyssna.